Avslöjar bluffen i TV4-tittarna har inte någon aning, så sjukt. Detta döljer Sveriges mästerkock för tittarna. Många tror att de kan laga mat, men får ett rejält uppvaknande när de ställer sig framför stjärnkockarna Mischa Billing, Tommy Myllymäki och Tom Sjöstedt, som alla tre är noggranna med att säga sanningen. Ibland spottar de demonstrativt ut maten, säger att, du, vet du vad, det här är oätligt, och ibland är det som att de inte vill sluta äta när någon lyckats skapa ett osande matkonstverk med spännande smaker. Detta är programmets premisser. Ställer du upp får du helt enkelt räkna med att din mat kan bli sågad, eller hyllad för den delen, och det ska mycket till för att ta en plats bland de 12 kockar som ska göra upp om titeln, Sveriges mästerkock. Alicia Andersson, så sjukt. Någon som är på det klara med vad som gäller är deltagaren Alicia Andersson, 19. Hon jobbar till vardags som kafébiträde och för flera år sedan medverkade hon i den yngre versionen, Sveriges yngsta mästerkock. I ena programmet jobbar man med barn, i andra med vuxna. Därför är det såklart vissa skillnader i upplägget, till exempel att tävlingarna i vuxenprogrammet är något svårare, och att inspelningsdagarna är längre än vad man kan tro. Vi spelar in ett avsnitt på 2 dagar. Man var så sjukt stressad varje dag, men det var otroligt roligt också, säger Alicia Andersson till Hänt. Avslöjar bluffen, redan kall. Alicia avslöjar dessutom att deltagarna inte har lång tid på sig att komma fram till vad de ska laga för rätter. De får heller inte använda några mobiltelefoner eller ta hjälp av produktionen. Däremot finns det något som döljs för tittarna, och det är själva avsmakningen. När jurymedlemmarna tar fram gaffel, kniv eller sked och smakar på maten så vet de redan hur den kommer att smaka. Det är en väntan mellan att vi är klara och avsmakningen så allas mat är redan kall. Så vi gör alltid extra mat av allting, som de testar direkt. Vi får inte se när de smakar då. Så allting är varmt när de testar det för första gången.